Ja, det är klart. Till och med du måste få en bänga. Det finns liksom ingen aggressivitet. Det var helt underbart. Vilken tappning. Ja, men de ändå var högre. Samma, eller storleken på den. Det var bra grej. Han är helt för dum. Vad fan är det? Vad är det för någonting? Vad gör du? Han har i alla fall lite övertygande ljud tycker jag. Man märker det. Nu ska man bara stå still, för de har ju liksom skapat ut. Det var det. Ja, exakt. Ska du också tackla Klas då? Ska du tackla Klas? Jo, det är väl här. Inte det fast? Jag höll din telefon upp på. Han är mest chef. Jag höll din telefon upp på hela tiden. Jag såg det. Fattar varför det var husky jämt.